Det första som slår en när man kliver in i verkstaden i lilla Lövhulta utanför Eskilstuna är hur rent och fräscht det är. Långt ifrån den bild man har av hur det brukar se ut på en verkstad. Och kanske är det heller ingen verkstad i egentlig mening utan mer en ateljé där konstnären Peder Johansson skapar sina unika motorcyklar. Och hela tiden kommer man på nya idéer och man vill skapa nya maskiner. Det enda som begränsar det är väl liksom, det är tid och ekonomi. Fantasin? Nej, det tror jag inte är något problem för att det finns ganska mycket i arkivet. Intresset för motorcyklar har Peder alltid haft. Det började med ett mopedbygge som liten hemma i Sundsvall. Och sen 95 linar han sig på att bygga andras drömhojar och har blivit något av en specialist på att förvandla Harley-Davidson-cyklar. Ja, det finns en själ i en HD. Det är lite vibrationer, det är lite stötigt, det är väldigt mycket ljud. Och sen är det, den är lågvarvig och mycket vridmoment. Så att jag tror gillar man motorer så är man lite fascinerad av HD:s konstruktion. Sen att de är bra, det ska man ju inte säga. För mycket av att man har fastnat för HD, det är väl att där har du ju alla förutsättningar att göra dem bättre. Ryktet om Peders kunnande har spritt sig och beställarna finns både i Sverige och i utlandet. Men det kostar att få sin högst personliga HD. Runt 400 000 får man räkna med, men då ligger också mellan 600 och 700 timmars jobb bakom förvandlingen. När man har sålt första cykeln, sen då känns det inget speciellt. Det är bara kul för då vet man att då har man möjligheter att fortsätta och bygga nästa cykel. För man får ju alltid nya idéer när man håller på. Men första gången kändes det annorlunda? Ja, första gången då var det lite vemodigt. Men det gick. I verkstaden finns också stommen till Peders egen drömhoj. Fördelen med att bygga en dragbike är att det finns inga lagar och inga regler. Utan där ska du bara bygga så bra prestanda som möjligt. Vilket egentligen är svårare för att dels är det ju väldigt hård konkurrens. Så att det är viktigt att man bygger så starkt och så bra och så lätt som möjligt för att få det att gå så fort som möjligt. Själv har han bara åkt motorcykel ett par hundra mil de senaste åren, men det tänker han råda bot på så småningom. Ja, vi satt när barnen är vuxna och flyttar hemifrån, då packar vi hojen igen och så åker vi på en lång sväng. Men det dröjer ju några år så att man får smida här i gruvan så länge.